Tjena, tjena! Då är det dags för ytterligare ett avsnitt. Det är ju Tommy. Tjena, tjena! Då är det tisdag igen. Och det är så att idag tänkte jag prata om säkerhet. Och säkerhet i husbilen framförallt. Vi är ganska vana vid att tänka på säkerheten i lägenheter och villor och sånt. Och vet hur man ska göra. Och det är reklam på tv. Och gällande husbilen så ser man inte så mycket reklam på tv om hur man ska göra med säkerhet. Så därför tänkte jag att prata om säkerhet i Tommys tisdagstips. Jo, det jag tänkte börja med att prata om är ju när man kör bil så ska man ha säkerhetsbälte på sig. Nej, det var inte det jag tänkte börja med. Det är ju egentligen att låsa in sig när man är i husbilen. Utifall att man ligger och sover så vill man inte att någon ska brytas in. Och de här låsen är ju käcka. Men man kanske inte litar på dem till 100%. Och då finns det ju lite låsanordningar och grejer som man kan ha utanpå bilen. Kommer till det sen. Men det som vi har hittat på, det är att lägga en liten järnstång här vid sidan av dörren. Och den är ganska lättviktare och så, men syftet är inte att bygga ett Fort Knox här så att ingen kan komma in. Utan det är egentligen bara för att försvåra lite för tjuven. Så den har vi lagt så här, och det är ju inte alla som kan ha det. Det är i alla fall ett sätt att om de skulle knäcka det här låset och komma in så tar det lite längre tid för att den här ligger i vägen och stör liksom. Och i halv integrerade så är det ju oftast riktiga bildörrar här. Det här är ju ingen riktig bildörr. Jag vet inte. Och så har du två dörrar, en på vardera sida. Då finns det ju möjlighet att sätta ett spännband över hela här. Så det kan man göra för att försvåra. Det vet jag en hel del gör. Och sen i början av filmen så höll jag ju i den här stången. Och det var en likadan stång som vi hade där fram. Och den här stången har vi vid bakdörren. Och det är av samma anledning att bara försvåra för tjuven. Inte att försvara sig med, för den är alldeles för lätt för det. Men den är tillräckligt stark för att hålla fast dörren här. Så då har vi satt den så. Och det är egentligen då bara för att larma för oss. Så att vi hör när det är någon som bryter sig in. Och göra det lite, lite svårare så att det tar lite, lite längre tid. Om de skulle knäcka det här låset på något sätt. Sen kommer vi till nästa grej, det här med brandsäkerhet. Det här är en brandsläckare, den är vit. Jag har fått rekommendation att inte ha en vit brandsläckare. Det är egentligen för att man ska kunna se den snabbare, den ska vara röd. Och det är tips av vår kompis som är brandmästare, eller före detta brandmästare. En annan grej som vi har nämnt tidigare är ju brandvarnaren. Kolla så att den funkar. Jag ska inte göra det nu för er. Den här brandvarnaren sitter på magnet, funkar jäkligt bra. Och sist men inte minst, en brandfilt. Den fick vi ju av en följare. Så tack så mycket, Marcus. Så det är några tricks man kan ha. Brandsläckare, brandvarnare, brandfilt. Och det är ju för att släcka, skydda, springa iväg härifrån. Och sen har vi ju då magnetkontakt på dörren. Så att vi kan få ett larm om dörren öppnas. Det är ju riktigt bra om vi vet det när vi sover i sängen. Eller om vi är här inne, att någon dörr är öppen eller öppnas. Vi har samma sak framme på den dörren. Den lösningen vi har hittat heter Smanos, som vi använder just nu. Den ligger här uppe. Och om magnetkontakten bryts medan larmet är på, då tjuter den utav bara helskotta. Det finns ju sådana larm man kan få installerade av husbilsfirmor. Det har vi inte testat. Det är säkert jättebra. Den här har vi köpt själva på Jula. Och den kommer också med en fjärrkontroll. Så man kan larma på och larma av när man står utanför bilen då. När man larmar, när man går och till exempel handlar. Den här Smanos-lösningen är himla smidig. Fast vi har haft lite strul med den, ska jag villigt erkänna. Den är ju helt extern från husbilen i sig, förutom att den går på 12 volt. Men det finns möjlighet att koppla i batterier här. Och den är uppkopplad till vårt wifi i bilen. Så att den kan skicka signaler till våra mobiler via en app. Och det är smidigt att man får en varning i appen när det är någon som har öppnat dörren. Det går också att koppla till på det larmet en utomhussiren. Det har vi inte gjort, utan vi har det bara som inomhusvarning så att vi vaknar när det är någon som bryter sig in. Eller att vi får en push när vi inte är här, att det är någon som bryter sig in.
summa summarum, skydda er när ni är inne i bilen eller när ni har gått ifrån bilen så att det larmar, och gärna då så att det larmar till era telefoner. Nästa grej som vi har är också en Smanos-produkt som är en övervakningskamera som man kan sätta igång och larma på bestämda tider, bestämda ytor som inte får röra på sig. Det har funkat jättebra. Den funkar väldigt bra i mörkerseende också. Det vi inte har gjort nu är att sätta upp den på någon vettig ställe, utan den står bakom den här. Och det funkar inte så bra i mörkerseende, kan vi berätta. Så då får vi fälla upp den här när vi ska ha övervakning på natten. Men den larmar också till mobilen. Dock är de av samma typ och ska vara sammankopplade med varandra, de här Smanos-produkterna, men det funkar inte riktigt hundra. Bara den här funkar jättebra. Den kopplar upp sig också till wifi. Det som man måste då se till är att den går på 12 volts uttag. Men den här har inget batteri inbyggt då, så om 12 volten tar slut så slutar den funka. Det är samma sak med våran wifi. Den går ju också på 12 volt eller el, men har ett inbyggt batteri som också funkar om strömmen skulle försvinna. Där har ni lite tips på att skaffa ett larmsystem i bilen. Men det viktigaste utav allt är ju att se till att ni gömmer era prylar om det är någon som skulle komma in. Och om ni inte vill att de ska hitta passen så ska ni ha gömt dem på ett bra ställe eller låst in dem i ett kassaskåp. Samma sak med datorn, mobilen. Skydda era grejer. Låt dem inte ligga framme i förarplatsen när ni lämnar bilen. Plocka undan GPSen när ni lämnar bilen. Det är så himla lätt att locka med en liten produkt. Och det kan räcka med en liten vit sladd som då ser ut som att de har en telefon som de laddar här. Kanske den ligger kvar där inne. Svarta sladdar syns ju inte lika bra, men jag tror det är lika bra att plocka bort dem. En grej som jag inte visade någonting, det är ju såna här låsgrejer man kan sätta på utsidan av bilen. Vi har sett några stycken lösningar på det där. Den stora grejer man viker ner eller skjuter in över bildörrskanten, och det egentligen får skapa ett lås till. Vi har även sett sådana som haft riktiga hemlås som man kör in en vanlig nyckel in i och vrider om. Och de brukar vara inbyggda i själva dörren då. Det har vi inte, utan vi har bara ett enda lås per dörr. Vilket gör att man behöver tänka lite grann på var man ställer bilen istället. Är det upplyst? Är det folk som kan se om det är någon som bryter sig in? När man parkerar husbilen, när man ska åka och handla, så ställer man gärna den långt bort ifrån affären. För där är det ganska tomt och mycket plats. Det är ju inte att rekommendera, för då står den ju också lite i skymundan för eventuella inbrott som kanske är där. Och det har vi faktiskt hört, att det både varit inbrott och inbrottsförsök just när man står parkerade någonstans. När man bara går in och handlar båda två. Kanske det räcker med att en går in och handlar. Men där har jag nog tömt ut min hjärna på det som jag kan komma på gällande säkerhet. Det finns ju en uppsjö mer tips. Men det gäller att vara vaksam och fundera på, är det verkligen säkert att stå på den här platsen? Känner jag mig trygg där jag är? Har jag mina grejer säkrade? Har jag låst mina cyklar? Har jag låst dörrarna på utsidan till garaget? Ja, det är mycket att tänka på. Men vi har inte tagit trä, varit råkat ut för någonting sånt. Vi har hört talas om folk som har haft det. Så det jag tänkte summera då är, tänk på att lås in er när ni är i husbilen. Få larm när det är någon som bryter sig in. Lås ut er när ni lämnar husbilen. Det vill säga, lås ordentligt om er. Tänk på brandsäkerheten. När ni är inlåsta så ska det vara lätt att ta sig ut. Ni såg ju på mina stänger som jag satt dit. De är ganska lätta att ta bort om det skulle inträffa någonting. Men varna vid brand, varna vid inbrott så att ni vaknar. Och ett sista knep. För jag undrade ju var den här nyckeln. Vad jag skulle ha den här nyckeln till som gick till sängarna. Jag drog ju på den och av den när man ska höja och sänka sängen. Men om det är någon som bryter sig in när ni ligger och sover, då kan ju de bara hissa upp sängen om den nyckeln sitter i när vi ligger och sover. Då hamnar vi ju där uppe och då kan de köra iväg med oss. Eller se till att inte vi kommer ut helt enkelt. Så ta med den nyckeln, om ni har en sån nyckel, upp i sängen för att säkra er lite till. Nej, det var nog allt jag kunde komma på gällande säkerhet i husbilen. Om ni har några fler tips så skriv gärna dem i kommentarerna nedan. Så delar vi alla på våra erfarenheter och kunskaper kring det här.
Tack så mycket för att ni har tittat och ha en trevlig fortsatt dag. Det var allt från Tommys tisdagstips.